Välkomna allihopa till episod 6 i den här My Player-serien. Vi ska som sagt köra på och nöta klart den här säsongen. Vi är oktober månad och i den här episoden ska vi köra mot Östersund, Elfsborg och mot Kalmar. Och då är vi inne på november månad. Här kan ni se, Christian har redan gått upp till 73 rating. Och det här är laget som vi ställer upp när vi ska möta Östersund i episodens första match. Nu kör vi! Den förra episoden hade vi en lite av en tung episod. Vi kunde inte göra så mycket mål. Jag minns inte ens om vi vann en match. Men det gick inte bra. Det var vår sämsta episod hittills. Så jag hoppas inte att dagens episod kommer vara på liknande sätt. Men Christian är taggad och redo för en ny episod med nya utmaningar. Där då? Undrar om han kan göra något med den. Han ligger i farligt läge. Han lägger det till Christian som går på direkt skott och det är ingen där. Come on. Oj, offside-läge. Jag måste flytta på mig. Han går på ett skott. Vi måste försöka få tre poängare nu när vi inte är etta i allsvenskan. Come on. Åh, han går på skott. Jag trodde det gick in. Han hade fin skruv på den. Där då. Fint, Christian. Han kan skära in den till mig. Det gör han. Peta in den. Ja, men du skojar. Christian, skärp till dig nu. Vad är det där? Ingen inåtskruv ens. Annars hade den gått in. Ah, kom igen. Är det ingen som har här? Ja, det är bra. Bra, Christian. Han springer iväg. Kom igen. Utnyttja pace. Lägg den till din spelare. Come on. Come on. Nej, du kan inte passa mig. Jag är offside. Jag visste det. Jag bad aldrig om pass. Jag visste det, alltså. Du är helt fri. Varför passar man mig där? Alltså, come on, EA. Come on. Ut där. Come on. Christian med pace. Han väljer att spela den till Christian. Jag väljer att springa ner. Skjut! Yes! Christian med ett mål! Som ger IFK Göteborg ledningen. Bra gjort där. Jag tror jag slarvade här. För när han glidtacklade så var jag... Nej, det var kört. Det var en touch för mycket. Men som tur är, det var några centimeter ifrån mig. Så han misslyckades med tacklingen där. Och det är ingen som tar den där bollen från Christian. En av Christians främsta styrkor är hans snabbhet. Ni såg ju statsen från förra episoden. Åh! Vår spelare sparkade honom typ. Ajajaj, det är tiki-taka fotboll. Ja, det är farligt. Han väggar fint. Det kan bli ett mål. Och det blir det. Det blir det precis innan första halvlek är över. Ajajaj. Slarvigt gjort av försvaret. Jag vill inte ens se reprisen. Gå ifrån. Bra spel. Ja, det var värdelöst där. Det var ingen där. Kan man göra en sån boll? Bra spelat där. Kom igen, Christian. Nej. Han kunde ha lagt den till mig. Jag var ju förbi och allt. Vad ska vi göra här? Försöka öppna försvaret här. Ja då. Come on, come on. Där då. Come on, snälla. Ja, mål. Blir man inte arg av sånt här? Sista minuten. Åh, vilken räddning också. Vad mer ska man göra? Vad mer ska man göra? Jag gör redan så mycket jag kan. Ah! Ah! 2-1! Christian sätter dit den i matchens absolut sista hörna. Matchens absolut sista chans också. Åh, vilken tur vi har där. Titta, det kommer helt till mig som sätter dit den på typ stolpe in med tur bara. Bra touch. Och sen så, ja, stolpe in. Vad ska man säga? Finns inget att säga. Bundskaptenen blir glad på Christian. Oj, oj, oj. Här har vi honom. Tvåmålsskytten. Mannen som säkrade 3 poäng för IFK Göteborg. Domaren blås. Var inte sån nu, domaren blås. Annars behöver jag fälla någon. Det behövde jag inte. Domaren hörde mig. Och så kan ni se statsen från denna matchen. Jag tyckte jag spelade en riktigt bra och stabil match. Här kan ni se Christian riktigt trött. Efter ett par dagar är det nästa match mot IF Elfsborg. Det här är Sveriges Cup, inte allsvenskan. Och managern väljer ändå att ta ut Christian, så vi får se. Kanske inte kommer köra hela matchen, men vi kör så gott vi kan. Vi har alltså IFK Göteborg mot IF Elfsborg i matchens andra episod.
Nu kör vi IFK. Kom igen Christian, vi måste sänka Boråslaget. Direktskott! Yes! Vilket mål! Come on Christian! Försöker vägga med min spelare där och det anlägger den fint till mig. Och så ett rullande inlägg, rullande skott som går in till nedre hörnet där. Här försöker vi vägga, jag får tillbaka den, fin touch. Inga slarvfel där, bra gjort. Ja men, sådana slarvfel får man bara inte göra. Det, jag accepterar inte det, det är ett dataspel. Det har ingenting med hjärnceller att göra just nu. Elfsborg lyckas få in den! Wow, jag trodde inte det skulle bli så farligt. Farligt inlägg, men jag trodde en försvarare fick den rensat i sista sekunden. Nej, han ser mig inte. Han är helt blind. Lägg in den då, jag finns i box. Ah, nej! Målvakten. Ja, det är slarvigt här. Det är väldigt slarvigt. Det är så mycket yta. Och inga försvarare. Nu måste vi göra någonting. Vi måste bryta det här. Ja då, tillbaka till mig. Ja då, kom on Christian. Lägg in den. Nej, jag ville passa tidigare. Ah, jag var så sent. Eller ja. Bollen blev så sen även när jag ville ha den tidigare. Här. Och så finesse shot. Aj, vad en poor shot. Det var från er bästa striker. Kom inte här och säg poor shot. Ni ska säga helt rätt tänkt, Christian. Hur som helst, domaren blåser av och så är det 1-0 för IFK Göteborg. Och det är Christians segermål där återigen som tar IFK Göteborg vidare i Sveriges Cup. Jag vet inte riktigt hur man tänker här i Sveriges Cup, hur man går vidare och så. Men hur som helst, en vinst är en vinst och det är det som är det viktigaste. Här har ni, mina damer och herrar, uppställningen för episodens sista match. Det är ju mot Kalmar FF. Christian återigen inte fullt återhämtad. Men vi kör på. Jag kan förstå också att förbundskaptenen vill ju inte byta ut Christian. Han är ju riktigt, riktigt bra och in form. Tydligen är det snö också. Det är typ i Sverige. Det snöar i den här matchen. Vi får se om detta kommer ställa till med problem eller inte. Redan Kalmar där. Och vi rensar riktigt dåligt. För det hamnar till Kalmar igen och han sparkar nästan av hans huvud. Jag måste säga att våra kläder, de vita, stör mig riktigt mycket. Det är nästan som att vi är kamouflerade snögubbar. Man ser ju inte på planen ordentligt. Sköt Christian! Åh! Oh! Bra skott! Bra skott, men inget mål där. Och bra räddning av Kalmar, målvakten. Är det inte han som är faktiskt bra? När vi mötte Kalmar, var det inte de vi mötte och så var det en riktigt bra målvakt? Åh! Oh! Får iväg ett skott där och han räddar den återigen. Dra på där! Vi ser om vi kan skjuta! Oh my days, vilket skott! Jag tror jag var i för dålig position. Det är svårt att få in den där. Jag kan inte se från den vinkeln. Hur som helst, det var nog den bästa chansen jag har haft i den här matchen. Come on! Come on, lägg det till mig! Ah, det spelar ingen roll för han gjorde mål! Come on! Jag hade blivit sur där, det var därför jag blev i den melodin. Jag sa lite fel. Det spelar ingen roll vem som är mål, det är jag eller datorn, det spelar absolut ingen roll. Men det viktigaste är att det blir mål och att vi vinner. Det är så det ska vara, det här är fotboll. Här kan ni se målet återigen. Där, istället han kunde lägga den till mig, jag var onside, helt fri. Jag kanske hade missat, vem vet. Men det gjorde inte han i alla fall. Nej. Nej. Nej, kom igen! Hallå IFK-försvaret! Det där såg ut som det borde ha blivit ett mål till med för Kalmar. Alltså, de spelar så bra. Det kan bli mål, det blir det inte. Inte denna gången. Uff. Det är så liksom öppet med yta. Han spelar den där och där kommer den. Där kommer den. Jag kände på mig. Den var i luften liksom. Ja, det är klart jag blev utbytt. Aj. Simulate the rest of the match. Det finns ingen mening att titta. Och den matchen avslutades 1-1. Matchen mot Kalmar. Detta innebär efter episoden, dagens episod alltså, att allsvenskan ser ut så här efter 12 spelade matcher.
Malmö på topp, vi ligger alltså på femte plats. Det är inte långt ifrån, men de senaste matcherna har varit lite slarviga från IFK Göteborg, så försvaret börjar faktiskt att svikta lite. Det är ju lite synd där. Men sånt är livet, och det är så fotbollen är. Man vinner ibland, man förlorar ibland. Och vi kan förbereda hur det ser ut i nästa episod, och vi ska möta Malmö. Viktig match, serieledarna, så den här är jätteviktig. Sen kommer vi möta Örebro. Jag är inte uttagen i landslaget. Och sen, jag vet inte om vi ska spela den här. Ni får kanske kommentera, ska vi spela den här matchen mot Häcken? För att om vi inte ska göra det, så spelar vi mot, vad är det här, Sundsvall. Och sen egentligen december månad över. Sen kommer transferperioden i december. Hoppas ni tycker om den serien. Vi är snart halvvägs i den första säsongen för den här serien. Jag vet inte om vi kommer köra två säsonger, kanske inte. Men hur som helst, låt oss först göra klart det här. Så jag hoppas ni tyckte om den här episoden. Och jag hoppas att vi kommer ses i nästa episod. Jag hoppas ni får en trevlig dag. Och så hörs vi. Arigato allihopa.